kontroll på det du skrev till mig, eller? Ja. Skänkemeter upp. Så, ja. Skänkemeter upp. Rätt, men snett igenom. Skänkelvikning. Med mage. Du tänker vi på att sätter ner den och sätter en gång i riktning och känner att den är uppe. Men skänken möter upp då när du sitter till. Ytterskänken där också. Så, ja. Du håller samma trav på boll som du har på kåren. Som stannar upp, är du med? Ja. Så det är framdelen som stannar upp. Så, ja. Jobba i den formen, inte läget. Jobba i den formen. Där, jobba i den formen. Man behöver inte gå unghästformen, de kan gå upp lite högre i formen här nu. Där, ja. Så du är lite utforska formen också lite nu, va? Ja. Där, du ser ju, du behöver gå upp i formen, så mer får du rida på magen. Så, bra. Ja, precis. Ja. Tempoväxling nu. Där, ja. Tänk att du inte gör den här. Sitt kvar då. Och där, nu då. Sitt kvar då. Aktivera den därifrån. Igen. Ja. Där, tempoväxling nu. Så, precis. Rätt. Fritt. Aktivera henne. Där, fritt varv. Valfritt sätt. Bara känn tempoväxlingarna. Fritt. Sitt kvar, handbak med säte. Forma till vänster. Upp maxarna. Upp maxarna. Du kryper ihop. Där är det. Är det jobbigt? Ja. Ja, det är bra. Så det ska vara. Vänd rätt upp, undan vänster. Ta tid. Och sen åt sidan. Ska det gå så här snabbt? Nu har vi lite högre tempo, men det är ja. Tempoväxling. Den går inte. Det går inte snabbt heller. Skänken är med. Den vänster och så sidan. Ja. Oj, oj. Bra. Och stämma av lite. Där, ja. Ja, men där uppe i formen. Båda skänklarna. Så, ja. Men nu snett igenom mellantrav. Oj, oj. Tänk lite att du kan bredda handen lite och lägg ner handen och så jämn skänkel lyft henne fram i stegen. Så, ja. Hela vägen. Bra. Och ner i skritt, pusta. Bra. Och där fattar vi galopp. Ja. Galoppsprången, samma sak, jag känner galoppsprången. Och så leder hon mig in i tygen. Då lyfter dansa in hela frampartiet. Istället för att försöka flytta bakdelen, va? Ja. Börjar hon trista med bakdelen så börjar dansa och trycka sig bakåt och blir sur och kinkig. Ja. Och då kommer bakdelen ännu mer in. Galoppsprången. Så, jag håller ihop och jobbar. Känner du? Då är det lättare att reglera framdelen bakdelen. Be hon lite förstärka, hjälpa henne i det här läget. Oj.
Tempoväxlingar, små korta tempoväxlingar. Både på långsidan och kortsidan. Oj! Kroppen med din befriad med ägg. Samma sak här nu, jobba med böjning istället för utan att högerhanden börjar motarbeta dig. Här har vi ju rakt underkälla. Det här kan du direkt börja med att var 3 steg så gör du någon ändring på en tempoväxling. Men sen kan de ligga i samma galoppen helt kort sida och sen på lång sida kanske du gör en tempoväxling 3 språng och sen tillbaka igen. Är du med? Och sen kan du bara sitta kvar och jobba vanliga galoppen för att känna att du börjar försvinna och då gör du tempoväxlingen. Det ser så mycket enklare ut här. Ja. Men här är det att Lina har kontroll på insidan. Aha. Och här är dansa framför på högerskänkorna. När du går över till vänster så du går ju in när man går över. Ja. Sitt. Ja, sitta Lina. På höger lopp. Bra. Och rid. Tänk ut och ställ. Led framdelen. Vänd över igen. Ner i sitt. Ja, sitt. Framför benet. Vänster. Ställ över vänster. Tappar den bara. Den blir lite lång och vänd in. Ja. Där Lina, bra. Håll galoppen. Rid. Aktivera. Jag trycker på så att de springer i stegen, är du med? Rid upp stegen nu, rid upp formen. Ja, rid upp formen och stegen. Här, känner du? Då sitter du på det här. Upp det nu. Där, rid upp. Mellandrag. Samma sak nu, bredda handen lite, lägg ner den så båda bäcken driver över fram. Peta lite på den. Så ja! Rid. Formen, inte mest fram, tillbaka. Bra, öka på långsidan. Och rid ihop. Nu får du tänka lite när du lyfter upp lite i formen och börja få igång med det. Du känner ju sen efter vi hade gjort det travarbetet i galoppen sen att de var här uppe i galoppen. Ja. Patrik. Han säger att du ska springa i villaområdena om du inte kan rida någon annanstans. De hästar. De bryr sig inte alls. Men jag gör det på de här mina... Har du sådana nu? Nej. Nej. Sålde. Ha. Är det roligare med dressyr? Ja, Mindre farligt? Nej, alltså jag tycker...